att få göra årets slutövning här i Ystad. Det är svårt att öva denna typ av spel under normala förhållanden. Men den möjlighet jag har fått här i Ystad med stöd av invånare, kommuner och företag har gett oss en bra övning i en realistisk miljö. Då är det framförallt den biten som representeras av det civila inslaget. Tjena, välkomna in i värmen. Tackar. Ja, drinkarna klara? Jag trodde bara du drack på mig, Klasse. Nej. Ikväll kör Stina. Varsågod. Tackar. Stefan? Stefan? Ja. Jag tror att det är något fel på det här huset. Vadå? Det är varmare utomhus än inomhus. Jag har hyrt ett kylskåp. Nej, vänta, stopp. Vad är det? Du går inte att elda i den, den är igenmurad. Är den? Ja. Oj då. Hur gör vi då? Det är iskallt. Vi har massor med vin och vi har fruset bröd och vi har ett nytt elelement. Det är kallt. Propparna går hela tiden. Okej, vi behöver fixa oljepannan, så behöver vi virke till väggen i tvättrummet och så behöver vi en korkskruv. Vi behöver möbler. Möbler? Ja. Vi har plaststolar och ett rangligt matbord. Okej. Stadigt matbord, 4 pinnstolar. Hyr-tv. Jag vill ha en skinnsoffa. En skinnsoffa? Ja. Ja, vi måste till en möbelaffär i vilket fall som helst. Får jag pennan? Jag är inte klar. Ge mig pennan. Ge mig pennan. Ta den där. Ge mig pennan. Hit med den nu. Ge mig den.
pennan. Ta den. Är det så jävla smart? Jag är inte smart. Hallå? Hallå? Hallå! Oj, så, jag får hoppa. Du, jag hade vägarna hitåt så jag tänkte att jag kunde hjälpa dig med flytten. Jag vet inte om jag ska ha sängen, pappa. Men vad ska jag göra med den då? Oj, jävlar. Ja, han räddade sig för kråkorna. Klaga inte. Det skulle ha varit här igår. Var det kallt? Tjena! Hej. Hej du. Jag vaknade precis på mitt rum. Madrassen. Ja. Jag har ingen säng. Nej. Du, om du vill så kan du följa med in till stan. Jag stannar till på det. Ja, visst. Jag ska bara klä på mig först. Stefan, ger du kaffe? Kaffe? Ja. Visst. Tack, det är bra. Jag ska inte ha något. Tack. Okej, säg bara till. Ja. Vill du ha socker i kaffe? Jag sa nej tack. Ja, just det. Hon duschar. Ja. Ja, skynda på nu gubbar. Så här kan ni inte hålla på. Skynda på nu för fan så vi blir klara någon gång. Ja, hur går det för er? Hur det går? Eller hur menar du? Ja, hur menar du? Börja inte nu. Nej, men jag menar hur det går med huset. Ja. Ja, det är väl mycket som ska ordnas då. Sådär. Jo, men det ska nog gå. Ibland behöver man förändring, du vet. Sen vet jag inte hur länge jag och Stefan kommer att bo ihop. Men just nu är det ju väldigt skönt att ha något eget, du vet. Ja. Jag kanske tänkte att det blev dragigt och kyligt och sådär. Jo, men det är ju inget man dör av. Direkt. Nej. Vart ska vi? Det var någon som ringde in, någon som känner Lisa. Jag tänkte att jag tar en sväng förbi. Du vet, det ser bättre ut om en detektiv hämtar ner katten. Är det klart? Är inte det någonting som brandmännen ska sköta? Jo, visst. Det trodde jag också. Hallå! Hej. Välkomna. Jag heter Olof Wartman. Det var jag som ringde. Ja, Kurt Wallander. Hej, Linda Wallander. Jaha, ja, det är dottern. Ja, just det. Ja, dig har vi ju sett i tidningen innan. Ja, då ska jag visa er. Ja, bra. Jag har en gammal schäfer. Ja. Dixon heter han.
Dixon, ja. I morse var Dixon borta. Väck. Ja. Ja, han har ju hänt innan att han har försvunnit när det har varit någon tik som har löpt här i trakten eller så. Men nej, jag tyckte det var tyst så att jag gick ut för att kolla. Och hundar, de kan ju hitta på så mycket skit. Men det här har i alla fall inte Dixon gjort. Okej. Så du tror att han har blivit stulen? Ja. Ja, antingen det eller så har han lärt sig att använda bultsax. Ja, det kan ju finnas andra förklaringar. Igår hade vi middag och i morse när jag kom ut var Dixon borta. Så enkelt är det. Jag ska höra efter nere på polisstationen om de har fått in någonting. Får jag presentera min fru, Carolina Wartman. Hej. Hej. Linda Wallander. Hej Kurt. Hej, Lina. Så du känner igen mig? Lina Persson. Lina. Det var länge sedan de kallade mig för det. Vi gick i samma skola. Du kommer aldrig på skolträffarna. Nej, det är så mycket som kommer emellan nu. Det är långa pass. Du kan tro de pratar om dig. Jaså? Den kände polisen, ja. Ja, du vet. Ja. Jo, jag kanske ska komma och berätta om allt pappersarbete vi har. Så. Ja, det är nog dags nästa år. 35-årsjubileum, vet du. Ja, det kanske blir läge då. Ja, jag skickar inbjudan. Ja, då kanske vi inte ska störa ordningsmakten mera. Tack för att ni kom. Som sagt, vi hör av oss så snart vi hör någonting. Ja. Det är en snäll hund. Stor och ful och snäll. Kände du henne väl? Jag var förälskad i henne när jag gick i skolan. Hon ville ha något som var finare. Och det fick hon. Men du är inte lite nyfiken på att gå i alla fall? Nej. Ja. Vad tror du om hunden då? Ja, god morgon, Eva. God morgon. God morgon, Lina. Ja, fan. Titta, jag tycker det låter som ett skämt. Eller så är det någon sur orienterare som har tagit lagen i egna händer. Ja, hunden kanske anföll honom för något år sedan så han inte kunna glömma det. Ja, eller så har han lärt sig använda bultsax. Ja, jo. Det handlar inte om hundar till slut. Vad handlar det då om då? Politik. Kurt! Ja. Jo, Kurt, jag har varit och handlat. Ja. Kan inte du ge Lisa de här? Ja. Lisa, ja. Du, alla de här militärerna, är det Det är verkligen... inget som vi kan göra någonting åt. Årliga militärövningen. I år heter det tydligen Operation Geiger. Det är något att Barsebäck ska bli sprängt av terrorister och så ska vi bli invaderade från Baltikum. Ja, men det låter som att de får en jävligt spännande vecka. Det får vi nog säkert alla, tror jag. Vad menar du då? Vi ska ju vara med. Det är informationsmöte, 10 minuter. Så, här kommer doktorn. Ah, Hur står det till? Varsågod. jo, tack. Jo då, jag har lite ont i magen. Det går nog över med de här, ska vi se. Olof Wachman hälsar. Ledsen. Gick det bra? Ja, vi fick oss en pratstund. Så nästa gång en hamster, en hund, en höna eller en katt är bortsprungen så säg bara till. Jag står gärna till tjänst. Ja, förlåt. Jag frågade faktiskt bara för att du hade vägarna förbi. Fel. Du bad mig därför att Olof Wachman är bror till rikspolischefens fru och du vill gärna att han nämner ditt namn när budgeterna till polisdistrikten ska upp till behandling så du får mer pengar. Vi vill ha mer pengar. Kurt, Stockholm kräver hela tiden mer och mer av oss. Och de ger oss mindre och mindre pengar. Okej, så för att öka effektiviteten så kommenderas jag ut att jaga efter bortsprungna hundar. Är det logiken? Jag ska aldrig be dig igen. Tack. Ingen orsak. Jaha, var det något mer? Ja, vi har militärövningen den här veckan. Okej. Ubåtsperiskop vid havsbaden. Precis. Militären behöver öva samband med civilförsvaret så att det blir vakt vid Barsebäcksreaktorn och det blir gatustrider i Ystad. Okej. Jag avdelar gärna några man att hjälpa till med ett pappersarbete. Tack. Mycket vänligt. Tack.
Jag är klar. Kan jag åka med dig? Nej, jag måste jobba klart. Ja, jag kan vänta. Nej, gör inte det. Alltså, om det där igår, Stefan, kan... Du, kan vi inte ta det sen? Jo. Linda, ska du åka med så får du hänga på. Stör jag? Nej, inte alls. Jag såg den här, Linda. Sa inte du någonting om en chefer? Kom den nu? Ja, det är någon som har hittat den vid Kärragården. Okej. Ska vi åka dit? Visst, det gör vi. Hej, Stefan. Du vet att du inte kan göra det här varenda dag, va? Göra vadå? Hämta mig på morgonen och köra mig hem på kvällen. Ja, jo, det vet jag väl. Fast det uppskattas. Idag. Tackar. Klarar du dig hemma? Ja, absolut. Vi har det bra. Maria och jag. Maria. Maria kallas. Hej. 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 Kurt. Vad snabbt ni kom. Ja. Du, vad är det du har hittat? Jo, jag var ute med Jackie här och rätt vad det var så började hon skälla som en galning och dra inåt skogen. Ja, jag lät henne visa vägen. Ja. Han har fått benen och nosen sammanbundna med plastremmar. Ja. Du, har du sett någon i skogen? Nej, ingen alls. Nej. Oj. Jag skar upp remmen runt nosen och då blev han alldeles ursinnig och började direkt hugga efter mig. Ja. Så jag lät benen vara. Här. Ser du? Bjäre sjuhus, ligger det långt härifrån? Nej, det är bara precis över backen där. Ja, jag ringde dit för att höra om det var deras hund. Men det är ingen som svarar. Ja. Hallå, ja? Ja, jag är precis framme. Du, Linda. Ja? Vänta lite nu. Ja. Ja, nej men det... Ja, men ni... Hallå? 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 Hej. Och vem fan är det som har saboterat min sömn den här gången då? Dubbelmord. Giftpar. Gubbar! Hej Stefan, bra att du kom. Vi har ett dubbelmord. Det ser inte bra ut. Antagligen rånrelaterat. Okej, gärningsmän? Antagligen fler än en. Morden skedde ikväll och vi väntar på rättsläkaren för att få en mer precis tidpunkt för dödsfallet.
Stefan, du pratar med grannarna för vad de har sett. Och sen berättade Olof Wachman att de hade gäster kvällen innan och de ska givetvis in på förhör. Linda, det tar du hand om. Ann-Britt, du tar ekonomi, bakgrund, ja, ett ögonblick, familj, vänner och så vidare. Tack ska du ha, så länge. Jag har stått en lastbil parkerad här bakom nyligen. Ja. Ja, bra plats. Ingen insyn. Man kan inte ses från vägen så man kan jobba ostört. Och en dieselmotor hörs väl knappast bakom de här stallarna. Vänta. Vad fan är det här? En dosa med avklippta kablar. Ser ut som det gjorts nyligen. Larmet går antagligen till huvudbyggnaden också. Och så har de loopat den. Så inte larmcentralen ska höra något. Ja, de vet vad de gör. Vad tror du? Ja, vi har kollat igenom försäkringspappren och deras advokater på väg ut för att gå igenom det också. Titta på den här bilden. Så jämför du med rummet. Man ser rätt tydligt vad de har tagit. Ser du rätt? Ja. Hej, Stefan Lindman, Ystad-polisen. Ja, hej, Bengt Bengtsson. Jag är ledsen att jag kommer så tidigt. Ja, det är ingen fara. Jag är tidigt uppe. Ja. Jag ser att det har varit ljus på hela natten hos Wachtmans. Dåliga nyheter, antar jag. Ja, jag kan inte säga så mycket tyvärr, men det är dåliga nyheter. Ja. Ja, hunden hämtades av en ung veterinär. Har du sett något ovanligt de sista dagarna? Eller några främmande personer som har rört sig i trakten? Det kör ju runt en massa militärer här nu när det är övning dag och natt. Men annars kan jag inte komma på något. Det är lastbilsspår bakom stallet hos Wachtmans. Vet du något om det? Nej, de har inga hjul längre. Ingen speciell bil? Nej, det vet jag inte. Ja, de ser ju likadana ut allihop. Du, ring till mig om du kommer på något mer. Ja, för fan. Ja. Tack. Hej då. Jag har haft en leopard i trädgården. En leopard? Ja, det sa du att det var. Ja, den vägde 60 ton. 60 ton leopard? Ja, alltså stridsvagnen kallas leopard. Ja, den var köpt i Tyskland, berättar pojkarna. Ja, den körde sönder alla mina blomsterlådor. Rev ner hela staketet. Ja, det ska vi se på. Vill ni göra en anmälan? Ja, det vill jag absolut. Hur ska jag kunna arbeta om hela jävla stan är avspärrad, va? Det är bara vissa tider. Men vad ska jag säga till kunden? Ja, men de har säkert överseende. Kan du inte ringa dem? Jo, säger vadå? Att tredje världskriget har utbrutit och stoppat leveransen? Kan jag hjälpa dig med något? Ja, det var någonting som hände igår. Mm. När jag kom hem igår så stod det en man i mitt vardagsrum. Mm. En okänd man? Ja, han hade nog hittat vår extra nyckel. Den hänger under taket bredvid altandörren. Det hela gick så fort. Min man Arne är i USA på jobbresa och jag kom hem. Jag öppnade ytterdörren och jag visste direkt att någonting var fel. Ja, så jag gick in i huset och när jag passerade vardagsrummet så stod han där och bara stirrade på mig. Mm. Oj, hur gick det? Bra. Har du mamma eller pappa här? Där. Där. Jag heter Linda. Vad heter du? Eva. Eva. Kom så går vi. Tog han något? Ingenting. Kan du beskriva honom? Mörka kläder, medellängd, kängor. Han hade ansiktsmask eller målning, jag vet inte.
Kan det ha varit en militär? Kanske, ja. Det liknade en uniform. Vänta, han hade handskar. Tunna, ljusa handskar. Hej. Hon kom bort sig lite. Oj, tack. Ja, hör, det här tycker jag vi ska titta lite närmare på. Vill du ta och göra en anmälan? Jag vet inte. Min man är bortrest. Han tyckte att jag skulle rapportera det, men nu när jag sitter där så... Ja, jo, jag vet. Ja, jag vet. Jag kommer att informera er så fort jag vet någonting. Ja, absolut. Ja, visst. Ja, Ja, jo, visst. jag kan komma ner senare. Jag är hälsar på. Ja, ni kommer att få veta först av allt. Du, vi gör så här hej. att fingeravtryck och tygfibrer har full prioritet. Kurt! Du förstår? Ja. Hur går det? Va? Hur går det? Med vad? Dubbelmordet. Ett gift par har hittats mördare så vi har inlett en förundersökning. Ja, nu råkar det vara så att Olof Wachtman är bror till rikspolischefens fru. Och det har väckt ett visst intresse på högre ort, för att uttrycka det milt. Ja, och för att uttrycka det milt så skiter jag fullkomligt i det. Du ska veta att jag gick i folkskolan med Lina, men det innebär inte att hon får särbehandling. Vi är alla lika inför svensk lag, eller hur? Det ska vi väl inte ändra på, va? Hallå? Ja, bra. Ja, jag kommer. Be dem vänta. Stina och Lars Berg är här. De åt middag med Wachtmans kväll innan de blev mördade. Jag känner dem från Rotary. Hur är det? Mm. Det är bra. Bråka inte med mig just nu. Jag klarar inte av det. Hallå! Kan du komma här? Ring ambulans. Lisa. Men de kommer att klara sig. Ja, Lisa befinner sig på intensiven, men hennes tillstånd är stabilt. Det rör sig förhoppningsvis bara om överansträngning. Vilken förfärlig dag. Vi förstår att det kan vara svårt för er det här, men det ska inte ta så lång tid. Självklart så hjälper vi till med vad vi kan. När ni var på middag hos Wachtmans, la ni märke till något speciellt? Nej, jag kan inte erinra mig någonting. Det var som vanligt, tycker jag. Carolina stod vid spisen, whisky före maten. För mycket port och rövarhistorier till desserten. Olof var på bra humör. Det var de bägge. Carolina hade lagat nordafrikansk mat. Hörde ni hunden någon gång under kvällen? Eller såg ni den när ni kom? Nej, det tror jag faktiskt inte det. Vet ni om de hade några ovänner? Absolut inte. Det var de snällaste och mest harmlösa jag någonsin mött. Olof levde på lite ärvda pengar. Han arrenderade ut Bia Sjus mark till bönder runt omkring. Han har samlat lite av varje, men han säljer samlingarna så fort han hittar en ny var. Carolina hade också sina perioder. Just nu var det i Nordafrika. Allting därifrån. Olof var väl mer solitt, gammal, patriotiskt svensk, får man säga. Hej. Ska vi? Jag trodde inte du skulle komma. Jo då, jag brukar hålla det jag lovar. Jag blev lite sen bara. Jag försökte få tag på någon i det militära som vet någonting om militärlastbilar på vägen. Hur gick det då? Jo, de ska ringa. Var ska vi börja då? Jag har en lista. Listan, ja. Kände du dem? Varför frågar du? Du undviker att titta på offren, särskilt på kvinnan. Vi pratades vid igår. Lina var min första kyss. Det glömmer man aldrig.
Okej. Kör. Ja. Vi börjar med kvinnan. Allt tyder på att de började med henne. Metoderna skiljer sig avsevärt. Carolina Wachtman blev misshandlad med knytnävar och slag. Knivskuren och sen våldtagen och lämnad att förblöda. Efter ett väl placerat knivstick mot arteria carotis här på halsen. Ungefär som när man slaktar ett svin. Man förblöder inom ett par sekunder. Mannen däremot gick de annorlunda tillväga med. Av allt att döma har han varit vid medvetande medan hans hustru våldtogs och mördades. Han tvingades att se på. Vilket snaran runt halsen och blåmärkena här på tinningarna tyder på. Av tortyr syns inte mycket. Också han har dödats med ett välplacerat knivstick mot halspulsådern. Nej, men hörru, du skulle inte kunna ta paus några minuter, va? Carolina Wachtman har torterats länge och ingående. Gärningsmannen har använt en mycket vass kniv, eller snarare dolk, av kast- eller kommandotyp, som är slipad på båda sidor av väggen. Vilket framgår av snittytorna på händerna och i armhålorna. Tydligast här. Här. I hennes fall är det nog lättare att säga vad de inte har gjort med henne. Hur lång tid tror du att de har torterats? Det är svårt att säga. De som gjorde det här har varit mycket duktiga. Duktiga? Ja, de visste vad de gjorde. De plågade offret men höll henne vid liv. Med de snittytor hon fick genom tortyren så kunde hon leva i många timmar medan hon långsamt förblödde. Vad är det här för något? En CD-hållare. Okej. Du, om det där som hände igår. Ja, jag vet. Ja, Stefan? Ja? Okej, bra. Vem är ansvarigt befäl? Ja, jag är där om en halvtimme. Okej, hej. Militärpolisen. Ja, de har hittat en kapten som vet någonting. Är det okej om jag drar? Ja, visst. Gör det. Säkert? Okej. Kom igen nu, grabbar. Kapten Andersson? Ja, det är jag. Jag undrar om någon av era lastbilar körde runt Bjäresjöhus igår kväll? Nej, vi har inga bilar i den trakten. Och var de där så har de kört vilse. Saknar ni någon bil? Ja, vi saknar massor. Just nu letar jag efter ett fältkök. 2 haubitsar och en pluton spanare som har försvunnit. Väster om någonting som heter Sankt Olof. Vi har 7000 man i fält. Kriminalassistent. Kriminalinspektör Lindman. Ja, varsågod sitt. Vi ser vad det är Lindman. Ja, 7000 man. Med så många hormonstinna män så kan det vara att det blir lite fylleri och lite tjuveri, lite skojeri. Ja, det hör till. Sen vad man tycker om det är en annan sak. Jag utreder ett dubbelmord, inget jävla snattande. Min uppgift är att följa vartenda möjligt spår. Och nu är det så att en armélastbil har sett köra runt platsen där morden begicks. Jaha, du slösar din tid. Vi ser. Ja, det här är lastbilen som vi saknar. Okej, hur föraren? De är 3, tror vi. Deras personakter är på väg från respektive regiment. Vill du ha kaffe? Hej, Kurt. Åh, tack. Tack, vad fint. Ja. Välkommen till mitt nya kontor. Ja, tackar. Mm. Ja, vad säger de? Utsidan är det inga större fel på ett skrapsår och axeln ur leden. Ja, du föll hårt. Ja, Ann-Britt sa att du var väldigt duktig på
hjärt-lungräddning. Så farligt var det inte. Men Lisa, jag tror du har jobbat för mycket. Du vet, det där budgeterandet, det kan ta koll på vem som helst. Hur går det? Tack så snällt. Jo, det kan vara ett rent lustmord, men jag tvivlar på det. Eller också kan det vara ett inbrott som har spårat ur. Men någonting i tillvägagångssättet säger mig att de visste exakt vad de gjorde. Kommer du ihåg de där estländska pojkarna som mördade en bilist för en 50-lapp? Ja. Jag ville bara se hur du hade det. Fel. Du kom för att rapportera till din chef. Och för att höra vad vi ska göra nu. Du är med. Nej, som sagt. Det är inga större fel på utsidan på mig, Kurt. Men läkarna håller på att göra lite tester nu och skanna. Och, ja, jag har haft ont i magen ett tag. De ler vänligt mot mig och talar allvarligt med varandra. Så att vi får nog räkna med att det kanske tar ett tag det här. Så att nu är du då tillförordnad polischef med omedelbar verkan. Men Lisa, för helvete. Jag står ju mitt uppe i ett dubbelmord. Ja, det är lektion nummer 1. Ta ett steg tillbaka och delegera. Du menar parkera mig bakom ett skrivbord och damma igen? Jaha, det är så du ser på mig. Ystad polisen. Var det du som ringde? Ja. Vad är det som har hänt? 3 jävla bassar hoppar på man när jag sa att en av dem var för full. Ja, och snuten är ju aldrig där när man behöver dem. Inget ont menat, men vad fan. Var du oprovocerat? Oprovocerat. Jag sa till dem att de skulle sticka, det var stängningsdags. Och så plötsligt hoppade alla på mig och det blev ett jävla liv. Tog de någonting? Kan du stänga av det där? Vad sa du? Tog de någonting? Ja, kassan. Kan du ta rapport på den? Ja, jag ringer till Simrishamn. Vet du vilket håll de försvann? Skojar du? Nej. Lastbilen körde, inte fan vet jag. Lastbilen körde ner för gatan. Det blir väl sydost. Tack. Kom in. Bra. Bra att du kom. Hur är det med Lisa? På bättringsvägen, men hon blir nog borta ett tag. Du, den här skiten den har hängt sig igen. Jag kan fan inte ta mig in på den. Du brukar kunna sånt där, va? Kan inte hjälpa. Fan vad jag gör för fel. Ja. Så. Ja, så. Ja. Det var allt. Ja, kan jag gå nu? Jag går och du stannar. Vad menar du med det? Jag vill att du tar jobbet som tillförordnad polischef. Vad skojar du med mig? Det här är ingenting för mig. Jag vet att du kan det bättre. Jag vet väl inte hur det är att vara chef. Jag kan inte... Men du leker väl lite rollspel. Det är fantastiskt att vara chef. Jag går ut, knackar och kommer in. Knackar och kommer in? Ja, okej. Kom in. Kurt? Vad har vi? Ägaren av huset död i ladan här. Kan vi hitta honom? Killen där hade kommit för att titta på en gammal veteranbil som mordoffret hade till salu. Han hittade ägaren död i ladan. Bilen, en gammal Morgan, är förmodligen stulen.
Det är öppet in i huset. Köparen gick först in där och sen ut i ladan när huset var tomt. Sverker Langenstierna, 51 år. Han har torterats med kniv. Samma ålder som Olof Wachtman. Han ligger i samma position som Carolina Wachtman. Frågan är om det finns en beröringspunkt mellan de 3 mordoffren. De 2 männen kommer från samma trakt, samma ålder. Båda verkar ha namn från adelskalendern. Jag håller ju på. Jag behöver din hjälp. Jag har hittat en ny brottsplats. Och jag vet. Ytterligare ett rånmord. Men en bil stulade den här gången. Ursäkta på mina och Svenska arméns vägnar. Ni lyssnar på polisradion? Ja, vi lyssnar på all radio. Ja, information är nyckeln till att vinna slagfältet. Lite oroande nyheter. De 3 som kör lastbilen, 2 av dem har tidigare våldsdomar på sig i det civila. De slog nästan ihjäl en gammal dam i samband med ett inbrott. Ganska tråkig historia. Jag trodde inte ni släppte in såna här. Dessutom har de skaffat en del skarp ammunition, tror vi. Jag ser tändstickor till pyromaner. Ann-Britt, här ska du se. Hej. Hej. Kom in. Hej. Jag ska bara se hur det går. Jo, det går bra. Det är fantastiskt att vara chef. Ja, det är lite ensamt bara. Tack. Ja. Lisa ringde. Hon var inte särskilt förvånad över att du hade satt mig här. Nej, men hon sa ju åt mig att delegera. Det har jag gjort nu. Du kommer att göra ett fint jobb. Så ringde de från Stockholm och undrade vem fan jag var. Vad svarade du? Jag frågade vem fan han var. Du kommer att göra ett fint jobb. Och du, de vill att du håller en presskonferens för att lugna allmänheten. Och polischefen själv undrar varför vi inte gör mer. Vad sa du? Inte gör mer? Ja, jag säger bara vad han sa till mig. Jag är inte klar än. Vi väntar med presskonferensen. Visst. Jag kan inte skydda dig hur länge som Men jag gör vad jag kan. Visst, men jag måste... Men jag gör vad jag kan. Hälsa kollegorna då. Men Ann-Britt, vi jobbar för samma sak. Glöm inte det. Fotavtrycken var gjorda av vanliga militärkängor, armén eller hemvärnet. Och det är 3 män, en chaufför och 2 gärningsmän, tror vi. Eftersom en av dem hela tiden undviker brottsplatsen. Sen har vi den här, en kommandokniv. Finns precis som kängorna köpa lite varstans i Sverige. Går värnpliktiga runt med sån här? Nej, armén delar inte ut dem där utan det är vissa somliga som förser sig. Och så använder de sig av latexhandskar. Vi hittar inga latexhandskar men vi hittar talkpuder som visar vilken sorts handskar. Fan, det där känner jag igen. Asker. Va? Jag känner igen det här. Det var igår. Svartman var det. Svartman! Ja. Ja, bra, där är du. Den här kvinnan som var här igår. Vilken? Hon som hade en liten flicka, Eva. Ja, just det. Det så kallade inbrottet. Ja, just det. Hon beskrev ju mannen som var inne i huset som uniformsklädd, svart mask och plasthandskar, eller hur? Ja, men hon visste inte om han var målad eller om han hade ansiktsmask. Skrev du en rapport? Nej, hon ville inte det. Hon bestämde sig för att det inte var någonting. Det var ingen skadad och inget taget. Minns du vad hon hette? Nej, hon presenterade sig inte. Jag pratade säkert med 40 personer där igår. Övervakningskameran kanske ger något. Ja, men hej telefonsvararen. Då får jag väl prata med dig då. Kan du hälsa min dotter Eva att nu har pappa landat och jag är väl hemma om en timme ungefär så att hon kan ringa med mobilen om det skulle vara så att... Sista utrop Flyme, linje 147, Stockholm-Arlanda. Utgång nummer 14B. Hallå! Hallå, du måste betala tidningen! Jag bor där borta, vid krysset.
Jag såg att det lyste hos Severins. Men de ska inte komma hem ifrån Frankrike förrän om 2 månader. Och inte kör de någon grön lastbil. Så jag ringde direkt. Det var soldater som höll på att lasta av. Och som hade brutit sig in i huset. Tack, det var bra gjort. Men nu ska du gå hem så går vi och tittar. Okej? Ska vi ringa efter förstärkning? Nej, vi är många nog. Ni har väl västar i bilen. Ring och rapportera att vi går in. Okej, där har vi Langenstiernas Morgan. Vänta! Kom ut! Lägg dig ner. Fan, lägg dig ner nu. Ligg ner för helvete. Börjar sticka nu. Snabbt som fan. Kom igen nu. Jävligt still. Ligg still! Stanna! Lägg dig ner på marken! Lägg dig ner på marken! Hör du inte vad jag säger? Jag har inte gjort något. Käften! Vi skulle bara festa lite. Håll käften, så jag! Helvete. Där. Du, det är för otydligt. Kan du förstora hennes ansikte? Nej, tyvärr. Det där är maximal upplösning. Vi måste hitta hennes föräldrar. Efterlysa henne på radio. Varje timme med nyheterna. Hört något? Nej. Ja, om det kommer in något. Så är du på din plats. Jag vill till mamma. Jag ska ta dig till din mamma. Polisen i Ystad efterlyser en flicka vid namn Eva, runt 5 år gammal. Hon har setts på polishuset för 2 dagar sedan och var då klädd i... Är det något? Nej, jag har redan hört det 4 gånger. Hur gick det med de värnpliktiga? Jo då, jag hittade dem. Men de har inte gjort något annat än att vara på fyllan och slagit sönder en krog. De kände inte ens varandra innan. Ungefär lika framgångsrikt som här. Jag hoppas bara jag har fel med den där flickan. Ska du inte sova lite? Jag vet inte. Du vet inte. Kanske bäst att jag flyttar. Jag menar för oss bägge. Vadå? Vad menar du? Du pratar ju inte med mig. Jag klarar inte något annat än att vara vänner, Lina. Vänta lite nu, lugna ner dig. Vi hade sex och det var bra. Det gjorde väl inte ont? Men om det förstör någonting så flyttar jag, det är inga problem. Nej, för fan. Det är inte så jag menar. Nej, men vad menar du då?
inte bara låta det vara ett suddigt bra minne? Jo. Linda? Hej, var det du som ringde? Ja, jag blev ju livrädd när jag såg henne ensam där ute. Kommer du ihåg mig, Linda från polisen? Kan du berätta var du bor någonstans? Säljstigen 2. Du såg inte vem som släppte av henne? Jo, det var en mörk bil. Jag tror det var en BMW. Och den försvann i rasande fart mot Malmö. Linda tog med sig flickan till station. Kurt. Ja. Hur är det? Det är samma mönster som tidigare, fast annorlunda. De tycks ha blivit överraskade. En granne har sett 2 maskerade män lämna huset till fots. Och flickan hon lämpades av vid en mack utanför Skurup av en ensam man i en bil. Och sen finns det tecken på strid mellan de 3, en avriven handske. Och då finns det ju hopp om fingeravtryck på en av dem. När de 3 räddade flickan från att döda så flydde män i BMW. Ja, kanske det. Det verkar som de har blivit splittrade. Alla kvällstidningarna? Ja. Och alla morgontidningar. Alla med samma sida uppslagen. Morden på Wachman och Langenstierna. Agneta Pilsköld kom ner till station igår och berättade att hon hade sett en okänd man i sitt vardagsrum. Och när hennes man kommer hem från en utlandsresa och läser om mordet så börjar han plötsligt packa. Och så beställer han flygbiljett för hela familjen till Mallorca. Avgång 08.30 imorgon bitter. Han visste att det var hans tur? Ja, just det. Men varför han var på listan och hur han kan veta det, det är mig en gåta. Är det något som är stulet? Nej. Det var nog en avledande manöver. Nu skiter vi ju dölja någonting. Antingen så är det här de sista, eller också så har de snart nått sitt mål. Så det står alltså med 5 döda utan misstänkta och inget motiv? Ja. Men den rapporten kan du få skriva. För nu åker jag hem. Vi ses imorgon. Linda. Dåliga nyheter tyvärr. Bägge föräldrarna. Bägge. Ja, hur säger vi det till henne? Finns det släktingar? En moster i Jönköping. Vi försöker få kontakt med henne nu. Och jag har ringt SOS, men hon svarar inte på jouren. Så underbemannade som vanligt. Jag vet inte hur mycket hon har sett. Nej. Hon ska ha polisbevakning. Hur gör vi? Hon får bo hos er en natt. Nej, men jag kan inte. Linda. En natt. Bara en natt. Det klarar du.
Ett lejon, vad ska du göra idag? Jag tror jag ska äta upp en liten brandgul hund, sen har han... Shit. Nej. Oj, det brinner. Behöver en ny brödrost? Vi behöver en ny kock, Linda. Titta, en riktig kockmössa. Linda får duka tycker jag, så hjälps du åt att laga lite mat, eller hur? Men först vill jag fråga något. Okej, vad vill du fråga? Är du och Linda gifta? Nej, vi är inte gifta. Vi är bara väldigt bra vänner. Eller hur, Stefan? Ja, vi bor ihop som kompis. Jaha. Vad ska vi laga då? Pannkakor. Pannkakor, okej. Det är bra. Oj. Ägg. Oj. Är det okej? Nej. Jag tror att du kan sitta här en stund. Jag skulle bara behöva... Kom! Eva, jag har gjort frukost. Frostis och mjölkchoklad som du ville ha. Kom! Hej, det är du som ska komma. Så pratade de. Vilka då? Den som kom på natten. Alors qu'il mangeait, un nain sauta devant lui. Pierre se mit à rire. Hej. Ja, vad vet vi? Ja, bilen blev stulen för en vecka sedan och sen är det någon som har tuttat på den här i natt. Vittnen? Nej, det är helt tomt här ute så här års. Några spår? Nej, brandkåren har ju varit här och sprutat så att alla spår är utplånade. Ja, den ska in på verkstaden nu. Ja, tack. Vi hör av oss. Vad tror du? Är det vår man? Ja. Wallander. Jaha. Bra. Ja, visst. Jag kommer snart. Ja, bra. Fint. Hej, hej. De är klara med analysen av flickans kläder och den där nallen hon hade med sig. Okej, vad sa de? De har hittat kamelhårsfibrer i hennes kläder. Kamel? Ja. Kamelhår och rött Saharadamm. Rött Saharadamm. Vet du om Martinsson är kvar hos Bachmann? Kanske. Jag tror han är på väg därifrån. Martinsson,
Ja, Martinsson. Hej, det är Kurt. Är det Kors Wachman? Ja, vi fick fingeravtryck hos Pilsköld förresten. Ja, det är bra. Kör du på registren. Vad ser du? Ja. Rummet här. Det är fotografier, blommor, lampor, afrikanska masker, klocka, möbler, kartonger, tavlor, öppen spis, en byrå. Okej, det är bra. Då går du över till kartongerna och så tittar du i dem. Ja, det är dammigt skit från Afrika. Kolla om du kan hitta en adress. Var de köpta? Ja, det står här. Rabatt import, Handvägen 312, magasin 54, Malmö. Det här är adressen som stod på lådorna. De köpte masker, mattor och filtar här för 3 veckor sedan. Du kan väl gå ut och titta. Ser helt dött ut. Ja. Det är nu vi ska kontakta våra kollegor enligt manualen. Åka upp till station, dricka kaffe. Ja. Vänta på rätt kollega. Fylla i papper, fråga om lov. Få med oss en radiobil. Åka med kollegan som inte hittar och som ska berätta om sin semester i Spanien. Allt medan buset kommer undan. Bra sak, manualer. Vad är sån här masker de hade hos Wachmans? Kamelhår, va? Speciella färger där. Rabatt import. Ägarens namn är Khalid Ouari. Så att han heter Khalid? Ouari. Låter som algeriet, va? Vi ska prata med honom hur som helst. Åh, jävlar. 2 personer har sovit. Fransk matpåse. Ja, vi får nog kontakta kollegorna man i alla fall. Försöka förklara hur vi kom in här. Så får de gå igenom hela butiken. De var 3 med en stack. Tror du att det var på grund av flickan? Kan vara. Han sa att det kanske inte räckte för att döda henne. Vänta. Nylackad grön. Ja. Militärgrön. Ja. Langerstjärnas Morgan. Ja. Wachmans silver. Knappast ute på marknaden för att säljas. Och de har bränt uniformerna. Jag tror inte de är färdiga. Ja, hej. Hej. Ja, men hon kommer få det bra. Nej, det kommer hon inte. Är det okej? Ja. Så var står vi? Jo, vi har ett namn och sen har vi fingeravtrycken som
Nyberg hittade oss Pilskölds och sen så ska vi kontakta Interpol och köra fingeravtrycken i alla register och se vem ägaren är. Om man nu finns överhuvudtaget. Sen hittar vi en fransk matpåse också. Du, Martinsson, fingeravtrycken, skicka dem till franska polisen med en stor expresslapp. Och sen så kör du namnet Khalid Houari till alla tänkbara register. Hur stavas det? Som det låter. Här har du visitkortet om du tvekar. Men Linda, vill du inte prata lite? En annan gång. Hej Nyberg. Ja, hej Linda. Hur gick det? Hon, den lilla, vad heter hon? Eva menar Ja, du? hur gick det med henne? Hon är med sin moster nu. Stackars människa som ska förklara vad som har hänt hennes föräldrar. Ja. Men hon överlevde ju. Så kan man också se det. Titta här. Olof Wachtman hade också en sån här vapensköld hemma hos sig. Ja, just det. Både jag och det. Wachtman hade också en vapensköld. Men hans regemente, det var i Eksjö. Arne var stationerad i Strängnäs. Jag vet. 3 olika regementen, men alla 3 samma år, 1980. Hej, Linda, det var jag som ringde förut. Tack för att du kunde ta emot så snabbt. Vi hjälper så gärna polisen om vi kan. Jo, jag letar efter en militärövning där 3 regementen deltog. Vilka? Eksjö, Strängnäs och Visby. I12, I10 och I18. Senare P10 och P18. Slutet av 70-talet var ju på sitt sätt höjden av det kalla kriget. Vi hade en militärbudget i Sverige som per capita svarade mot en av de största i världen. Inte för att vi skulle ha en chans om ryssarna hade kommit. Och den där så kallade neutraliteten, ja, den var det ingen som trodde på egentligen. Jag letar efter en militärövning från 1980. Operation Janus. Ni vet romarnas gud som... Ett ansikte åt varsitt håll. En övning för att hålla koll på både USA och Sovjetunionen kanske. Precis. Inte för att vi planerar för att skjuta just västerut. Men jag sänder upp nödraketer kan jag tänka mig. Välkommen till Operation Janus. Så ni har ingenting? Bilen var i princip tom. Ja, med all den bensin som hälldes över den blir det enormt varmt. Fibrer och annat är omöjligt att spåra nu. Däcken? Nej, inget. Den här har väl en massa ny teknik, eller hur? Senaste nytt. GPS? Stämmer. Vet du hur man kan få data ur hårddisken? Den sitter väl under förarsätet? Jo, den sitter i en kåpa under stolen och ingen har försökt titta på den vad jag vet. Gör det nu. Jag får uppgifterna från datorn i den stulna BMW:n. Vi kan se vad de har kört de sista dagarna. Teknikerna har lyckats lyfta de koordinater som gärningsmännen programmerade in. Adresserna stämmer med de 3 brottsplatserna. Okej. Kom in till mig när du har dem. Jag har fått svar från franska polisen om de här fingeravtrycken. Ja, de hade det? Ja, precis. Abdel Hassis, före detta officer i Främlingslegionen. Nuvarande chef för en liten vaktfirma utanför Lyon. På semester uppger man där, men född i Sverige. 1980 är Abdel och hans bror Halim och deras kusin vittne till 4 gärningsmän som bryter sig in i deras lägenhet, binder pojkarna, misshandlar och våldtar mamman framför deras ögon. Och hon avlider senare på sjukhuset på grund av sina skador. De 4 gärningsmännen var unga, vita, bar militärkängor, overaller, rånarluvor och plasthandskar. De grips inte och fallet är fortfarande öppet. Preskriberas om 10 Nej, så låt mig gissa. Deras kusin är Khalid Houari, ägare till Rabat Import. Ja. Så en dag så kommer Olof Wachtman in på Rabat Import. Khalid känner igen honom och ringer sina kusiner och helvetet bryter loss. Ja, man kan nog säga att helvetet bröt loss för snart 25 år sedan.
Här är de körningar som gjordes i den stulna BMWn de sista 4 dagarna. De är koncentrerade runt de 3 mordplatserna, men titta här. Det finns en plats till som de har kört mycket på. Hårsagatan här i Ystad. Ja, men hur ska vi kunna övervaka och skydda ett helt villaområde? Jag kanske vet. Vänta. Alla de 3 mördade männen tjänstgjorde samma år. Olika regementen, olika städer. I12, P10, P18. De möttes på en militärövning 1980. De tjänstgjorde alla på ledningsstaben under militärövningen Janus 1980. Det var en vinterövning. Jag har en lista på stabsofficerare och värnpliktiga här. Alla de 3 männen är med på stabslistan. Plus 46 andra namn. Okej, men vem av de andra 46 är vår 4:e man? Ja, vi får väl se om någon av dem bor på Hårsagatan nu. Här, Johan Karlsson. Hårsagatan 11. Han var de 3 mördades befäl. Ja, men då kör vi igång. Vi är på plats på baksidan. Ingen rörelse i huset. Kom. Vi är framme. Ska vi gå in direkt? Kom. Då går vi in om 1 minut. Klart slut. Vi går in. Polis! Lägg ner vapnet! Visa händerna! Stå still! Håll det bara jävligt lugnt! Skadad? Nej, det är lugnt. Okej. Ja. Jävla blattar. Vad fan var det som hände? Jag sköt dem. Du sköt dem? Jag hade revolvern liggande i kistan där och så ifall att... Sen hörde jag någonting här uppe och då sen blev det alldeles mörkt. De är bara beväpnade med knivar. Ja, men det kunde inte jag veta, eller hur? Nej, det är något som inte stämmer här, Kurt. Vi får ta det hela en gång till. Det låter som en jävligt bra idé. Ja, alltså, här låg kropparna. Det kan han inte snacka bort. Nej, men han sa att han stod där. Okej. Yes. Ja, där stod han ju fan inte. Nej, men här. Där. Här har du skottvinkeln. Ja, rena bakhållet alltså.
Så vad i helvete menar du att vi ska göra? Dricka kaffe och gratulera eller? Säg nu, men vi kan inte hålla kvar en man som har skjutit i extremt nödvärn på grund av några hål i en vägg. Ja, men det måste ju finnas någon jävla nerv, någon jävla moralisk muskel som säger dig att det här är ju rättsvidrigt. Ja, han har skjutit 2 massmördare i självförsvar, Kurt. Du vet lika väl som jag att han är skyldig. Ja, och du vet lika väl som jag att vi inte har någon val. Och nu håller jag honom ett dygn och så är det inga jävla presskonferenser. Nej, Kurt, nej, det där Så håller får det inte. bli. Kurt, nu lyssnar du på Ja, mig. jag lyssnar. Kurt, hör du på mig? Ja, jag lyssnar på dig. Det var du som ville att jag skulle ta den här chefsstolen, va? Var det inte det? Och då får du också se till att acceptera att det är jag som bestämmer här. Eller hur? Ja, inte på vilka jävla dumheter som helst. Lyssnar du på mig nu? Kurt! Okej, jag lyssnar. Du lyssnar. Du får honom 1 timme. Sen ska han gå. En timme. 1 timme. Så får du se till att hålla koll på ditt temperament, Kurt. Hej. Kaffe? Nej, tack. Då sätter vi igång. Jag skulle vilja börja med att fråga dig om du har någon förklaring till varför några gärningsmän tar sig in i ditt hus beväpnade med knivar. Inte någon. Nej. Du läser tidningar och ser på tv, va? Ja. Då vet du om de här morden som har begåtts i Ystad. Jag har läst om dem, ja. Har du gjort några funderingar om varför de här brotten har begåtts? Nej, inte annat än att jag tycker att det är för jävligt att vanligt folk inte kan få beskydd längre. Jag tycker. Det var inte så att du kände på dig att snart var det din tur? Men varför skulle jag göra det? Jag frågar bara. Då skulle du få samma svar som jag har gett din kollega här. Ja, och det är att jag inte har sett dem i hela mitt liv innan. Att jag försvarade mitt liv och mitt land med vapen. Om inte polisen kan sköta sitt jobb så får väl jag göra det. 5 skott, 2 dödande träffar. Ja, jag hade tur. Hade du? Jag hade tur, ja. Var inte så att du gömde dig och låg i bakhåll och sköt de 2 i ryggen? Förstår inte jag vad det är du pratar om. Ja, det var teknikerna bevisat. Jag sköt i rent självförsvar. Jag stoppade några blattar som hade mördat 5 svenskar. Bevisa någonting annat. Och hade jag inte gjort det så hade jag varit nästa man på listan. Så det fanns alltså en lista? Figurativt talat, ja. Ja, men inte bokstavligt. Varför är det så i Sverige? Att gärningsmännen, de får psykvård. Medan hjältarna sätter man i fängelse. Det har jag aldrig fattat. Jag kan säkert skriva tjocka böcker om allt som du inte har fattat. Du vet att det finns en till, va? En till vad? Gärningsman. 1980 när du och dina vapenbröder misshandlade Saida Aziz till döds och våldtog henne, så band ni 3 pojkar. En av dem lever fortfarande, finns kvar där ute. Nu tycker jag du ska tala om vad i helvete det är du pratar om, för det vet inte jag. Det vet du nog. En av dem kanske sitter och läser om dig i tidningen just nu. Ja, det är därför du är så sur då. Va? För att jag har tagit din glans. För att jag har fixat det jobb som du inte klarar av själv. Svider det så, Wallander? Att du inte är på framsidan utan att det är jag. Det är 10 månader kvar tills brottet du begick 1980 är preskriberat. 10 långa månader. Så vi ses. Johan Karlsson. Du följer honom ut. Gärna. Jag är klar med honom. Han kan gå. Men är du nöjd? Inga problem. Och presskonferensen? Ja, precis. Ja. Du, Kurt, jag tänkte fråga... Det är inga problem. Jag tar den ikväll. Är du okej? Aldrig varit bättre.
Ett pressmeddelande. Johan Karlsson befann sig under allvarligt dödligt hot och sköt för att värna sitt eget liv. Som alla dödsskjutningar så kommer den utredas av polisen. Det finns dock flera förmildrande omständigheter och det kommer antagligen inte leda till åtal då hotbilden mot honom var så pass allvarlig. Polisens officiella hållning är att medborgare aldrig ska ta lagen i egna händer. Polismyndigheterna i hela landet efterlyser fortfarande Khalid Bohari. Han är på fri fot och anses så mycket farlig och beväpnad. Han är cirka 1,80 lång, svensktalande och sist sedd i Ystad. Alla tips från allmänheten är i nuläget av nytta och kan ringas in på telefonnummer. Årets slutövning här i Ystad. Målsättningen med årets slutövning har varit att öva förband, enheter i strid i bebyggelse. Övningen har visat på den effekt vi kan uppnå genom att samordna systemen inom bataljonens ram. Då tänker jag i första hand på samverkan mellan stridsvagn och pansarsskytteenheter. Men i den här typen av strid är det naturligtvis också väldigt viktigt att den indirekta elden och underhållsförbanden vet vad som ska göras och är beredd att lösa sina uppgifter. Ni har under övningen visat att ni har utvecklats. Ni har visat att ni har förmåga att genomföra den här typen av strid. Jag vill passa på att tacka polisen som har varit behjälplig vid genomförandet av övningen. Jag vill tacka Ystad kommun och företag för att vi har fått möjlighet att komma ner. Avslutningsvis ett tack. Du vet att hela Sveriges poliskår letar efter dig, eller hur? Jag har inte mördat någon. Jag ska till polisen nu och anmäla mig. Skitsnack. Du är här för att slutföra dina bröders jobb. Kusiner. Ingen kommer att tro dig. Polisen har ingenting på mig. Saida, deras mor, som du mördade, brukade säga: ett öga för öga, så blir hela världen blind. Johan!
Du känner igen Olof Wachman. Det var födelsemärket, va? Ja, jag har haft det i huvudet i över 24 år. Jag följer med honom upp. Okej, var det Kurt? Jag vet inte, han var här alldeles nyss. Hej, bollen! Kom igen, skicka hit den! Snälla! Man kan ju inte spela boll i februari. Man kan alltid spela fotboll.